det är bara att se på de scener som idag utspelar sig på Asmaras gator, där tiotusentals människor är ute och välkomnar den etiopiska premiärministern som landar. Och detta är då mellan två länder som inte har haft diplomatiska förbindelser på 20 års tid, som formellt sett befinner sig i krig med varandra. Det är ju en historisk dag och en jordbävning, och att det går så här snabbt nu tror jag förvånar många och glädjer väldigt många. Men jag tror inte heller vi ska glömma bakgrunden till det här är ju det som har hänt i Etiopien de senaste åren. De enorma proteströrelserna som gjorde situationen omöjlig för den styrande klicken i Etiopien och tvingade fram en ny premiärminister som i sin tur har gått på en otroligt offensiv reformagenda, där freden med Eritrea har varit ett av hans reformområden. Men jag tror att förklaringen till att det här händer just nu är utvecklingen i Etiopien och den nya premiärministern. För som sagt, du har ju rest väldigt mycket i den här regionen, och hur har du liksom känt av hur relationen varit mellan länderna tidigare, för att ge oss lite tillbakablick här? Så när jag var nere vid gränsen till mellan Eritrea och Etiopien på den eritreanska sidan i en stad som heter Adikwala, och närheten av den staden ligger Adibegio, och där stod ett av de allra blodigaste slagen under kriget. Och det är ju så att under det här kriget då, mellan ett land med ett par miljoner invånare och Etiopien med 90 miljoner invånare, och Eritrea är också ett land som inte har något strategiskt djup, utan de hade ju inget val annat än att gräva ner sig och slåss. Så att det var ju ett fruktansvärt skyttegravskrig och ett fruktansvärt blodigt krig med 80-100 000 döda. Och där nere vid gränsområdet så möttes jag ändå av soldater som drömde om den här freden, som drömde om den här dagen och som hade gått där och vaktat i 20 års tid. Och som jag väl egentligen menar att just det här sista kriget hade varit onödigt. De har ju samma historia, de här två folken. De delar samma kultur, de delar samma språk. Och man var sorgsen över det här kriget och vad det hade gjort med relationerna och hur det hade splittrat familjerna. Så att det jag märkte där i skyttegravarna var ju verkligen en fredstörst från den eritreanska sidan. Och att man ville att Etiopien skulle acceptera det avtal som ändå förhandlades fram direkt efter kriget i Algeriet. Och som vi sa då, att Etiopien skulle lämna vissa områden som de fortfarande ockuperade i Eritrea. Men det är ju en glädjens dag, och en dag som verkligen tillhör folken på bägge sidor om den här gränsen, som nu kan utveckla sina relationer och möta varandra. Och jag menar, familjer som varit splittrade 20 års tid kommer snart komma att träffas när gränsridån väl går upp och man kan resa fritt mellan länderna. Det är sannolikt en historisk tid. Det är den största nyheten från den afrikanska kontinenten i år och på väldigt, väldigt länge, skulle jag vilja säga. Otroligt hoppfullt.